smile, every smile for the man who held your hand, let the pain tolkning av Save the Last Dance helt enkelt. Ja, för mig. Jag har varit hos mina föräldrar och hos min syrra och träffat min son och lilla syrrans dotter idag och ätit påskmat och haft det liksom så här nice och jättekul. Jag har bara haft det så häftigt. Och ja, jag är jättenöjd och jag tänkte att jag behövde lira lite för det var så länge sedan. Visst var det det? Det var länge sedan. Ja, ja, och det märks också att jag kör blogg numera, eller så här, vloggar, ja, video, lite så här information brukar jag göra på YouTube. Ja, varje dag i stort sett så lägger jag ut lite nya grejer, vad som händer i mitt liv och sådär. Så jag är van att snacka helt plötsligt. Ganska rejält till och från. Men man kan också speeda upp ett så här, så man slipper höra det mig hela tiden. Det funkar alldeles utmärkt. Så det gör jag ibland när jag gör långa videos här. Då speedar jag upp dem för mer än 5 minuter. Det orkar ingen lyssna. Nej. Usch. Nu har det gått 4:50. Ha det bra.